berätta lite mer om det här. Varsågod Hans. Tack. Ha, så bra. Jag antar att min eh, första uppgift då är att recensera filmen. Nej, men det var väl en väldigt bra film. Trevligt. Jag eh, har inte arbetat på Post så länge, utan knappt två år. Eh, och där jag arbetade tidigare, där kunde jag ibland känna mig ganska ensam eh, i arbetet med eh, tillgänglighetsfrågor. Det känns som att jag har kommit in i någon typ av hås. Eh, här så var, är vi nu runt, ja, dagsnoteringen är väl någonstans runt 25 pers, kanske mer, fler, eh, och det rekryteras nya hela tiden, så det är väldigt kul för en gammal räv att vara med om detta, Ja, det där har vi redan varit i. ju. Så, det där. Ja, Jag tänkte eh, köra grunderna lite här. I, det här är ganska tråkigt i och för sig med definitioner och så, men jag, tänkte, jag tror att ändå det ändå är viktigt att, att bottna i eh, legaldefinitionerna eh, rent tekniskt. Eh, sen ska jag ha en liten avstickare om PTS inblandning i standardiseringen. Och sen ställer jag frågan, är realtidstexten nya fjärrkontrollen, ettgreppsblandaren eller pedalhöjaren? Och då vill jag särskilt att ni funderar på pedalhöjaren. Vad är det? Ja. Grunderna ska vi dra nu. Och här ser vi då, det där är ett piktogram till vänster, en massa olika sätt att kommunicera digitalt. Och Det jag kommer att visa väldigt snart det är, kommer ifrån eh, LEKEN. Och Lisa visade det också, men jag gör det igen. Eh, det är alltså definitionen på kommunikationstjänster. Eh, det hon inte sa det var att det ska vara mot ersättning. Det ska vara stålar inblandat. Eh, och det ska vara eh, antingen en internetanslutning. Hon hade översatt det här med interpersonell kommunikationstjänst till att människor pratar med varandra. Det är väl okej. Okay? Uh, och så kan det också vara uh, signaler, överföring, maskin till maskin eller utsändningar, någon typ av sådana saker. Uh, det som är viktigt det är att det här handlar ingenting om innehåll överhuvudtaget. Uh, alltså, så länge det är ett under nollor är det okej, okay, men det, får, det handlar ingenting om vad det, det är. Och det finns ingenting som har med redaktionellt ansvar att göra heller. Här till vänster ser vi en tycker jag själv, oerhört vacker bild på en, vad en lag eller en paragraf skulle kunna vara. Och det jag tänker visa nu det är det som faktiskt är en del av regelverket. Det kommer att bli en del av Post och föreskrift. Som det är nu så är den i sektion 4, bilaga 1 i tillgänglighetsdirektivet. Det är det som omnämns i rubriken. Elektroniska kommunikationstjänster. En massa sånt som jag inte pratar om just nu. Eh. Sen kommer vi till realtidstext. ska finnas i det. Realtidstext utöver talkommunikation ska tillhandahållas. Det här är alltså ingen tvekan om att det här ska in i systemen. Det ska finnas förutsättningar för det. Totalkommunikation, där video tillhandahålls utöver totalkommunikation. Jag stannar där, för där borde det vara att komma. Det är det inte. Det har de missat i översättningen. De har översatt lite som de vill. Ska tillhandahållas. Eh, totalkonversation. Eh, det definieras inte i tillgänglighetsdirektivet, utan det finns en hänvisning till eh, den så kallade kodexen, eller som är, eh, i Sverige så är det lagen om eh, jag vet inte, jag vet inte den heter just nu, lagen om elektroniska kommunikationstjänster, LEK, kallar den. Och där är definitionen följande. En multimediatjänst för realtidskonversation, som tillhandahåller dubbelriktad symmetrisk realtidsöverföring av video, realtidstext och tal mellan användare på två eller flera platser. Precis som vi såg i filmen. Det betyder alltså att man kan göra alla de här sakerna samtidigt. Eh, ni kan tänka er att ni är på en teams, ett Teamsmöte och chatten inte är en chatt. Eh, utan att chatten är realtidstext. Då börjar det bli ungefär så. Jaha, eh, realtidstext däremot är ju definierat i tillgänglighetsdirektivet. Då. En typ av textbaserad konversation i punkt till punktsituationer eller vid flerpunktskonferenser där text som matas in överförs på ett sådant sätt att användaren uppfattar kommunikationen som kontinuerlig, det vill säga att den sker tecken för tecken, precis som det var under filmen. Jag skriver här och Lars och jag här, som sitter här, vi har prövat. Vi kan berätta lite vad vi har prövat det sen. Vi kommer inte att pröva det live. Från början skulle vi gjort det live, men vi, vi strök den programpunkten. Jag vet inte vad det berodde på. Ja. Um. Så, nu har jag en liten kort eh, avstickare kring vad det som... Var är Alexandra? Hon har gått. Nej, där sitter du. Eh, det Alexandra berättade om. Vad gör PTS i det eh, Alexandra berättade om? Jo, följande. Det är ju så att det, hon pratade om ITS eh, och pratade om Etsy. Eh, där är det ju lite annorlunda uppbyggt än vad det är inom ramen för SIS eh, och CEN. Man kan vara direktmedlem i Etsy. Det är Microsoft, Amazon, Apple och PTS. Och några till såklart. Sen så finns det då för att man ska få vara europeisk standardiseringsorganisation, då måste man också ha byggt upp en organisation för hur länder kan rösta. Det är det som kallas ITS. och Det är huserat hos PTS också. Så PTS är alltså med både i, som direktmedlem i Etsy, via den, den arbetsgrupp eller kommitté som finns där, och ITS och via SIS, i arbetet med informations och kommunikationsteknik som leder fram till den här siffran, som alla kan utan till är en... Kan inte den? 301 549. Ja. Inom ramen för samma arbetsgrupp, för det finns då en arbetsgrupp som kombinerar eh, de två organisationerna Sen, Senlek och ETSI, som då fattar de sista besluten om godkännande av det som ska bli den här harmoniserade standarden, så finns det också arbete med två andra saker, som inte är helt ointressant. Det är nämligen så att man håller på att titta på eh, guider, eh, om överens... Det kommer bli en guide, kan jag, kan jag avslöja. Tips från coachen. Om, och det handlar om överensstämmelse av krav. Alltså hur gör man för att titta på att kraven verkligen överensstämmer med det som står i standarden, och en, en ordning för det, så att säga? Och sen tilldelningskrav i upphandling. Och det där bevakar vi då eh, via SIS. Eh, ja, I och för sig skulle man kunna ha lagt till S också där. Eh, sen I mitten så står det tjänster och icke digital information. Det var precis det som eh, Alexandra gick in, gick in på. Där är det en standard som revideras. Eh, och det är ju Design för alla-världens svar på ISO 9001. EN 17161. Eh, och sen ska det till två nya eh, standarder. Eh, och, eh, den ena eh, kommer man arbeta med en, i samma arbetsgrupp som den första och sen har det bildats en ny arbetsgrupp. Sen är vi också inblandade i nödkommunikation och där är det flera delar i huset som är inblandade. Eh, inte bara ITS och PTS utifrån eh, vårt perspektiv utan även eh, SK3, tror jag de heter, Säkerhet och kommunikation eh, nummer tre. De är också inblandade i det arbetet. Och Sen finns det ju en standard, 17210, om byggd miljö. Den är inte heller helt ointressant, för man kan ju börja diskutera, vilken höjd ska de här självbetjäningsautomaterna vara? Hur ska de vara utformade så att man kan känna att man är på rätt ställe och så vidare? Finns det knappar i dem? Kan man trycka in i sin hörlur och så vidare? Här är det inte helt i symmetri mellan 17210 och en så där kan man bevaka de där grupperna lite och det gör vi också på olika sätt. Med det, det kallas för liaison. Då fattar man ett beslut i den ena kommittén och att man ska bevaka den andra kommittén. Och Sen om man är smart då, som jag har varit, då kan man bli liaison i båda kommittéerna för samma sak. Jaha, nu kommer vi till den avslutningen. Eh, och Då vet ju ni att när vi börjar prata om att det som är bra, det som är nödvändigt för vissa, gör det bättre för fler och är bekvämt för alla. Var kommer den fraseringen ifrån? Den kommer från OS 1992 Paralympics, man byggde om hela Barcelona. I en av studierna, när man utvärderade det här, så kom man fram till att det var så det faktiskt var. Uh. Och då Fjärrkontrollen, den togs ju från början fram för att man inte skulle behöva gå fram till tvn och byta kanal, för att man hade lite svårt att röra sig. Ettgreppsblandaren, den som vi har på alla våra toaletter, den togs fram för att uh, personer kunde ha lite svårt att vrida på de här grejerna samtidigt. Va? Så här, vissa hade kanske bara en hand och så vidare, så då har vi en ettgreppsblandare. Pedalhöjaren då? Ja, äh, men så här var det. Eh, Handikappombudsmannen där jag jobbade för länge sedan hade en tävling om sådana här olika typer av produkter som var bra för alla. Eh, och då var det ett företag som kom in med moduler för hur man kunde göra Volvobilar tillgängliga för personer med funktionsnedsättning. Och de vann det här priset, för att det, verkade, det var ju så bra, för att det var just eh, Volvobilar och det var mainstream och allting funkade jättebra. Och de exporterade jättemycket till USA och när de var i USA så upptäckte de att pedalhöjaren var hos ha hausse på. Den såldes som bara den. Vet ni vad det berodde på? Det var damer med högklackade skor som köpte den. Så det var anekdoten om pedalhöjaren. Eh, hur många... Man blir faktiskt Inte nog med att nu får ni se mig bara över överkropp i början på 90-talet, men det är min fru som skriver till mig och jag väntar och väntar. Vad fan vill hon egentligen? Jag sitter och väntar. va? Det kommer ju inget. Och så är det massa sånt här som man har äldre. Finns det, det Missar jag. Mm. Nu är det faktiskt så att om man är intresserad av det här med realtidstext finns det en möjlighet att testa det här redan nu. För på vår tjänst texttelefoni.se Eh, som ju är en så kallad samtalsförmedlande tjänst, så är det möjligt, om man registrerar sig där, att ringa utan förmedlare. Och då får man upp en sån här realtextlinje text med varandra, så då kan man testa det. Och Då är ju frågan, när ni har testat det, är det här den nya pedalhöjaren? Vi får se. Att skriva, prata samtidigt, realtidstext, och det som händer är att det här har ju nu gått in i det ordinarie utbudet. Från att vara en särskild lösning, så har vi fått det här mainstream. Och med det, tack för mig.